Så, nu, var beredda. Nu! Hej. Ja, precis. Jag vill ha bevis på att jag varit här. Ja. Nej då. Nu är det bra. Ja. Så. Jag ser tappen är fan typ framför fulen. Nu! Stoppa till det bakåt. Ta lite hårdare också. Nej fan! Ja. Ah. Ska bara svälja först. Ska jag låta ligga här? Ja. Det kan rycka. Ja, ryck till lite grann på sig. Nej, jävlar också. Långsamt. Mm. Ja, ta igen. Han är varit lite för snabb nästan. Han tar sig försiktigt. Så. Släng över busken bort. Så. Nu, full. Är det? Nu.
Ser du flugan? Mm.